Det finns med- och motgångssupportrar och så finns det AIDS-fulldamerna. Så det ska bli otroligt spännande bara att få ringa upp och snacka lite mer om det. Hur är det? Har ni det bra? Ja, det är bra. Och varför någon av oss där? Har ni fått säsongkort, hörde jag? Ja, ja. Fantastiskt, va? Kämpeplats. Det var väl nästan lite värt, va? Tack. Det har kostat några kronor de här åren. Ja, ja. Du, när... Det är långt lite pengar. Då har man brukat pengarna på. Så är det ju. Hur började det egentligen? Jag vet ju bara att vi stod där för 25-30 år sedan också. Det är gyllene 70 år här, Kjelle. Som viking var så gode. Så drog jag på en kamp i Oslo alene för att se viking, eller Skeid viking. Da var jag 15 och så ville jag mer, ikke sant? Jag blev hektad på det, så då tog jag med mor, ikke sant? För hon ville ju inte att jag skulle reise runt i landet alene som 15-åring. Så blev hon hektad. Och så kom lille Unni, hon var ju kusina min da, som kom efter hvert. Sånn begynte det. Ni har ingen koll på hur många kamper ni har varit på, va? Nej, det vet jag inte. Nej, jag har missat kvällningen. Det är alltid lika trevligt att se när man kommer fram med bussen. Man vet att ni kommer stå där och det är så käckt när ni står där. Ni får ha en riktigt bra framöver, bra helger och vinter och grejer. Så ses vi lite längre fram då. Ha det! Ha det! Det är så göj att komma ut ur garderoben efter en kamp när vi har vunnit och se deras stora smil och veta att det är liksom... Ja, det känns... Det värmer.